Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mr. Fick. Det är jag som är Danny Boy. Nu har det kommit ännu ett coolt Mario-spel till Nintendo Switch. Och det är Paper Mario The Thousand Year Door. Och det här spelet är ju rätt så... Det är ju en remake på ett rätt så gammalt spel egentligen. Och jag, det är faktiskt från 2004... Det står inte på skärmen, 2004. Så det är lite stund sedan som originalet kom ut. Och jag hade tänkt kolla på det här för, jag tror att 2 somrar sedan. Men sen så kom ju Origami King. Så jag bara, ja men då väntar jag. Och sen så när jag var klar med det så annonserade de det här. Och jag bara, ja men alltså det är intressant. Så det här blir roligt. Jag har fått spelet skickat till mig av Nintendo Sverige Bergsala. Och ganska coolt lite miniatyrbygge där som jag la upp en bild på Instagram. Så jag kan gå och kika på om ni vill det. Och det var awesome. Så tack så mycket Bergsala Nintendo Sverige. Och det här kommer bli awesome. Vi hoppar in. Det här kommer bli en long let's play hörni. Det kommer bli awesome. Det kommer bli kul att kika på. From the beginning. Start. Jag kommer inte ihåg jättemycket från det här spelet. Jag kommer ihåg inte alls så mycket faktiskt. Det kommer säkert visa sig. Jag kommer ihåg karaktärerna och ha med sig såna grejer. Men just idag ska jag berätta historien om The Thousand Year Door. Just det. Fruktansvärt långt tillbaka i tiden. I ett konstigt land som... jag har inte läst. Just det. Det är en stad där folk bodde. Där var alla jättelyckliga. Och i den staden, det sades att de tjänade mycket pengar och det gick bra för dem. Men så en dag så kom tragedin. Ja, en stor kataklysm slog mot staden och dess folk. Mörkret kom från skyarna och världen... Jag har inte läst, det går fort, rackans. Ja, det var som om världen skulle förstöras, rackans. Och då under en enda natt så sjönk hela staden till djupet av jorden. Många månader senare. Så historien om staden, de gick in i sagornas värld och... Folk trodde nästan aldrig att det existerat överhuvudtaget. Men folk gick ändå dit i hoppet om att hitta någonting. Så de byggde en ny stad. Och det kom ett nytt namn om den staden. Och den staden kallades... Nej, okej, jag tror det ska bli så. Det var... Ja, man tror att det finns skatter där. Men man vet inte riktigt om det är sant eller inte. Det kan som sagt vara en saga. Men historien går så i alla fall. Men det här är i alla fall sagan om skatten i Rogueport, säger jag. Rogueport! Just det, ja visst. Ja, och The Thousand Year Door, det börjar där historien. Så dålig för att översätta. Men jag ber ursäkt! Men jag försöker, jag tycker att det är kul. Jag kommer aldrig sluta att översätta på det här svenska. Jag tycker att det är kul. Här kan man ha galghumor, det kan man ju säga. Det kan man börja med. Men... kolla. Look at it. Åh, äntligen. Jag har en minut utan Toadsworth som kommer hit med. Han är så paranoid. Jag kom hela vägen hit på min semester och var fast med Toadsworth. Nej, det lät inte kul. Ibland så vill jag bara titta runt själv en stund och se vad jag vill titta på. Men ja, den här staden har verkligen en distinkt känsla. Fröken, ja, det är mer musik och jag vill inte köpa någonting. Jag har massa häftiga knickknacks and doodads, konstiga filurer, saker överallt. Just det här är min favorit. Wow, vilken fin låda. Vad finns det i den? Ja, den här lådan, den har en karta som visar var du kan hitta skatter. Direkt, bara ond, ja visst kan jag vara ond kanske, vi får se. Men i lådan så finns ett magiskt lås som du bara kan öppna om du är har ett rent hjärta. Men som du kan se så kan ni inte öppna som jag öppnar den, för jag har inget rent hjärta, kolla. Åh nej. Ja, det kanske öppnas för dig, fröken. Just det, du verkar vara en person med fint hjärta. Kom igen, håll i den. Hur mycket skulle du ha för den då? Jag skulle väl kanske... Jag antar jag kan pröva att öppna den i och för sig. What? Åh nej, fick inte veta som hände. Här har vi Marius hus!
Ja, den låten är fantastisk. Let's go. Brevbärare är det här! Hejdå! Åh, nej! Inget brev till mig idag! Är brevlådan större än honom? Ett kärleksbrev, det måste vara till mig, eller hur? Hej, brorsan, kolla! Prinsessan Peach har skickat brev till dig. Åh, nej, jag får aldrig brev. Ja, jag kan läsa det åt dig om du vill. Vi tycker om det? Nu ska vi se här. Oh, right. Hallå där Mario, nu är jag på semester. Jag har rest omkring i Mushroom Kingdom. Under mina resor så kom jag in i en konstig karta, en skattkarta faktiskt. Och i den lådan jag fick en som fick från en merchant, en säljare, försäljare i en stad som heter Roadport. Men det är lite svårt för mig att hitta skatten själv. Tänkte du kanske hjälper mig leta efter den. Du kommer hjälpa mig, eller hur? Jag har skickat med kartan med det här brevet. Så du kan ta med dig den när du kommer hit. Vi möts i Roadport. Du måste komma, bitch. Wow, det är fantastiskt. Ja, det är en karta med brevet. Vi kollar på den. Ja. Oh, yes. Vad tycker ni om rösterna jag gör? Visst är de bra? Lämna en like. Ah, jättefin. Oh, let's go! Roadport! Ah, jag är så laddad på det här. Det kommer bli awesome. Thousand Year Door. Ah, jag hoppas ni är taggade. För det här kommer bli... Det kommer bli legendariskt. Det här är ju hyllat som ett av de bästa Paper Mario-spelen. Det finns inte jättemånga av dem i och för sig. Men det här är ett av de bästa. Och inte det till och med är det bästa. Jag vet inte. Jag tror inte jag har kört alla, men jag minns som sagt, jag körde ju det här när det var nytt och det var ju 1000 år sedan. Men typ 20 år sedan. Det var 20 år sedan tror jag, det var 20, whatever. Jag tycker jag, okej. Så det kom jag sen. Ganska långt det här spelet också, så det ses som en bra grej. Ursäkta mig herrn. Snälla vakna herrn. Stan som du pratar om, den kan man se den, titta där i Roadport. Wow, vilken fin stad. Ja. Följer Luigi med också. Titta, där är den. Just det, vi ska snart gå in an där. Spännande. Väldigt spännande. Yeah. Ah, den här båten. Lite såhär, lite fjäder bak är också kul. Jag ber om ursäkt, herrn. Jag skyndar mig. Jag hade kommit snabbare om det inte var för det dåliga vädret. Är du säker på att du vill av just här? Jag har berättat historierna. Du hörde vad jag sa om Roadport, eller hur? Ja, det är en fuffenstad. Va? Ursäkta? Ja, det är så att din prinsessa som väntar på dig. Jaså? Jo, ja, absolut. Herrn, jag tänker inte stoppa dig. Nej. Var försiktig här, nej. Jag säger inte att jag inte varnar dig. För du vet mina pengar. Hur gick det med dem? Yeah. Oh, jag är framme. Ja. Yeah. Oh, jag fick hammaren direkt. Vad är något mer jag kan göra? Jag pillar på alla knappar. Det var inte den knappen jag tryckte på, men den här knappen jag skrev på. Just det, Star Points. Det var väl XP. Ja, XP. Just det, men när det kom till 100 lämnar man upp. Vi har Star Pieces. Star Pieces? Så BP, badge points, ja. Man, vi har ingenting. Nothing useful. Jag brukar kolla i menyerna. Det känns clean, hörni. Det känns det clean. Ah, okej. Okay. All right, coolt. Hej, hej. Oj, förlåt. Ursäkta, vad jag håller på med. Ja, visst. Du kommer hit, grabben. Du ser det ny ut, så... Här är ett save-block. Jag tipsar lite grann. Du som är nybörjare och allting. Alltså, ja, vi står under den hoppa. Okej. Okay. Det sparar man. Och game over kommer till senaste sånt blocket. Spara hela tiden. Okej. Okay. Hej, hej. Vad vill du, kompis? Just det. En prinsessa i rosa. Nej, jag har inte sett någon sån. Jag skulle nog komma ihåg en prinsessa, tror jag. Vem är den här bruden, va? Är hon skyddar dig pengar? Är hon din flickvän, eller? Vi vet faktiskt inte riktigt. Vad vill du mig? Håll dig borta, grabben.
Och där är hon. Ja, just det. Det är många röster nu. Ja, du är ju som en boknörd, va? Spel inte dum med mig. Boknörd? Är det du? Ja, jag kan inte gå omkring här och fråga om Crystal Stars, va? Vem tror du att du är? Just det. Så är det. Nej, hörru du. Nu, du är ett äckel. Håll borta. Ja, okej. Okay. Ja, ska du hålla på med den där tonen, då ska du få möta ditt öde. Ba, ba, ba. Hörrni, nu kör vi. Ja, visst. Nu, Lord Champ. Just det, vi kör. Oh. Nej! Lägg av, era skummingar. Jag skriker, jag gör det. Ja, men jag hjälper till. Ah! Ja, oh, just det. Som jag ska följa efter en loser som dig, hör? Absolut inte. Ah, va? Huh? Vad håller du på med, grabben? Just det, du ska förstöra mina planer. Mario bara, oh, no. Ja, det är alltid någonting. Just det, nu ska du hålla på med det där. Du kommer få möta min krubba-bomb. Just det, nu blir det fight. Åh, oh, nej! Åh, oh, nej! Alltså, kolla så awesome fight-stiden här. Det är som en scen, alltså. Du kan inte fly från den här stiden. Nu är det battle time, grabben. Just det, besegra den här skummingen åt Mary snäll. Jag var inte orolig. Hoppa på honom, heter jag. Ja, men det är en hammare. All right. Kanske jag inte vill använda min... Jag vill nog använda hammaren. Ah. Yeah, nice. 2 damage. Ja, bra jobbat. Det där måste ha gjort ont. Du är tuffare, än du ser ut. All right, tack. Ah! Jag tryckte även om det gjorde någonting, men... Okej. Okay. Jag kan pröva hoppa på honom, bara för att... Yeah! Okej, okay, bra. Man ska vara försiktig när det taggar på folks huvuden. Oh, let's go! Jajamän! Haja! Yeah! Diddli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 dl
gjorde det! Wow, vi fick en massa star points. De här är star points. Ja, precis. De grejerna. Ja, jag är med. Star points gör, kommer sakta fyllas upp. När du får 100 så går du upp i level. Glöm inte bort det, okej. Okay. Oh. Yes! Yes, very nice! Okej, okay. Du fick ett bra slag där. Jag säger det, men... otroligt för nog för dig så betyder det att det är go time. Okej. Åh, just det, jag attackerar honom. What? Kan jag trycka på någonting? Wow, okej. Okay. Skynda dig den här vägen. De ser vi inte. Wow, vilka dummingar. De kunde inte ens se att vi hoppade för många. Nej, vi sticker hitåt. Nej, okej, vi går upp här bakom dem, antar jag. De bara fortsätter. De vet inte vad de slår på längre. Vad? Stopp nu, hörni! Åh, nej. Vart tog de vägen? Hör du, Jonsson! Såg jag honom? Jonsson, hör du? Rackarn som stack! Det var typ 1000 stycken som hoppade på en, man bara, all right. Wow, Hen, du räddade mig, tack. Och jag måste bara säga, jag måste få lite reward. Ja, wow. Jag heter Gumbella, just det. Jag är junior at the university. Ja, jag är assistent på University of Goom. Just det, jag vill träffas. Så, vem är du? Mario. Mario? Ja, men det är inte den där kända killen. Och att jag träffar dig här, vad fantastiskt. Coolt. Men no offense. Du ser som du just kommit hit. No offense. Åh, nej! Alltså, jag hatar det här stället. Det är bara skummingar överallt och de bråkar och håller på. Det är därför kallas Rogueport för alla bråkar. Ja, visst. Men det är alla ute efter den där skatten, vet du. De här grejerna i bakgrunden, vad roligt det är. Jag undrar inte vad så mycket detaljer det är i originalspelet, det tror jag inte. Kan ha varit, jag vet inte. Och det är för skatten, okej, jag förstår. Ja, jag med. Va? Ska du också leta för skatten? På riktigt? Wow, kompis. Vad har du där? Åh!
Ja, men just det, så där en karta. Varför fick du tag på den där? Prinsessan Peach, va? Åh, Jesus, Amalia, om det inte är Mario. Okej, då är det kommit så här kanske. Ursäkta. Åh, Jesus, där var en... Vilken slump att träffa dig här av alla ställen. Åh, jag berättar nu, Mario. Vad i hela friden gör du här? Va? Va? Jaså, prinsessan Peach, du skickar brev med en karta. Ja, hon ska, du träffar henne här i Robo... Nej, det där, det var konstigt. Du frågar mig vad prinsessan är. Jag tänkte fråga dig samma sak. Vi kom till stan så ska vi lägga på, komma mer bränsle till vår skepp och så. Så tittade jag åt sidan tvärt och sen försvann hon bara. Du vet ju hur hon kan vara. Hon är spontan och härlig på ett sätt, men det är lite jobbigt att springa efter henne sådär. Varenda spel ser som att hon försvinner. Så jättekonstigt. Mario, vi kan säkert hitta henne tillsammans, eller hur? Men jag vet min plats, så att säga, med Mäster Mario. Det här är inte min grej. Jag låter dig leta. Jag står här med. Det är min grej. Jag går jag måste gå och sova, tänker jag. Till hotellet, kan man säga. Sovstället, tänkte jag. Jag vet inte varför. Jag rekommenderar det i alla fall. Det är jättebra där på sovstället. Jag behåller det, det är bra. Och du har lite HP. Just det, jag drop in som man säger. Haha, drop in, det var lite skämt. Sån är jag. Just det, vi kan vila här och så. Det kan vara lite rough här i stan som inte är. Ja. Jesus säger jag. Åh, Jesus. Prinsessan Peach. Du menar Peach som i Mushroom Kingdom Peach? Prinsessan som alltid blir kidnappad av Bowser. Koopakungen. Som du måste rädda hela tiden. Ja, det här är ju vilt. Prinsessan Peach med brev. Jaha. Wow, det här är ju jättekonstigt. Vad kan hon ta i vägen? Hon kanske fortsätter leta utan dig, men... Ha, oh, jag vet, Mario. Följ med. En av mina professorer håller på att forska på den här skatten. Så visa hon kartan till honom. Just det, då kanske han kan visa lite ledtråd i grejer. Jajamän, vi följer. Vi går, Mario. Yeah, Goombella! Awesome. Oh, primer. When you approach people or objects, you can see an icon on Goombellas head. Ja, man kan se om man går nära objekt eller personer så kan man få X on för huvudet. Okej. Okay. Där det händer att klicka på X för att lära mer om personen eller objektet. Okej. Okay. X. Okej. Okay. Ja, ah, det här är Gunther the Goomba. Han klagar alltid på att bli svindlad. Yeah! Du vet det, okej. Okay. All right. About location, okej. Okay. Det här är Rogue Park Square. Just det, ja. All right. Det är många shady characters här. Yeah! Ibland lär sig väldigt intressanta saker. Så använda bilden när du kan. I have mastered them, yes. I have messed up. Goombella can be quite helpful in battle too. All right, hon kan använda i strid. All right. Jag kan titta upp deras svagheter också med tattle. Ja, med skvallra. Det är bra. Bra ability. Yeah! Vi måste hitta min professor. Jag kom hit till stan själv, så jag vet inte riktigt vart han bor. Han heter Frank i alla fall. Han ser så här. Ja, just det. Jag glömde säga det. Om ni måste förvirra, tryck på ZL. Då vet jag kommer dela all information jag kan om stället och så här. Det blir bra. Hej. Är du samma snubbe? Ja, det här är en lokal Goomba. Han ger tips. Han är bra. Hans tips kan vara bra, så pratar man ibland. Ja, du ser ut att kunna någonting, grabben. Ska jag lära dig någonting, va? Tryck på R så kan du kolla ditt HP. Det är inte alla som vet det. Går lite HP kanske du måste gå och hila dig. Använd huvudet. Va? Det kommer fram. Right. Ja. Vi sparar igen. Yeah. Och då är det kvar tills jag tar bort det. Ah. Okej. Okay. Fast det är en genväg här till gear. Och så var det en genväg till party. Ooh. Okej. Okay. Och så var det en genväg till journal. Tattle log. Oh! Holy moly. Jag skvallrar på 134 saker. My god. Det är många saker. Okej. Okay. Ja, men vi kollar... Kolla, det där sista vill jag komma till. Ramla ner. Det där är Lazy Dugan. Lata Dugan.
Han jagar jobb. Det är väl hans grej om det betalar bra, vill säga. Han har aldrig jobbat ett helt jobb i hela sitt liv. Han är riktigt dryg. Professor Fankly, ja, jag är säker på att det är en kille som bor där på östra sidan av stan. Ja, ja. Och österifrån här, vet du. Ja, visst. Höger. Ja, hur vet jag om honom? Är han viktig eller någonting? Ja. Lite kanske. För oss just nu. Jag vet inte mycket man kan utforska sådana grejer. Men man kan utforska sådana grejer. Jag vet inte mycket man kan göra redan nu. Wow! Wow, så mycket pengar! Hej, lägg av kompis! Oj! Han gick in i dig och stack iväg. Åh, vilken douche. Han tog mina pengar. Jag vill ha tillbaka dem. Jag tog 50 spänn. Nej. Kan jag hoppa över? Det kan jag. Okej. Okay. Stanna där. Ni två, inte ett steg till. Kom inte hit. Okej. Okay. Ja, en snubbe gick förbi mig, snodde mina linser. Åh nej, jag letar efter mjukgård. Rör inte på det, kan klia på mina linser. Då kanske de går sönder. Hör, gå inte, inte ens lite. Kan jag, våga, ska jag röra mig eller ska jag bara... Åh, nej! Ah, du gick på dem, mina linser! Jag sa till dig inte röra dig. Ja, förlåt. Ja, nu måste jag köpa nya linser. Du ska betala för dem. Ja, precis. Kompensera mig. Nej, det kan jag inte göra. Jaha. Jag tänker blockera det här tills vi kommer med nya kontaktlinser. Åh. Okej, jag måste hitta nya linser till henne då. Kan jag... Jag vet inte vad... Jag vet inte om det ger. Jag vill bara smaka tag i saker. Jag vill bara pröva. Jag vill bara pröva slå på grejer. Okej, ja, men det där var ju mindre bra. Har ni en linser här kanske? Hej. Välkommen till Toad Bros Bazaar. Vad säger du? Vill ha kontaktlinser? Vänta en sekund bara, ska jag kolla. Han vill ha linser. Då har vi linser. Ja, men vi kanske har lite linser. Vi har tyvärr inga linser. Kan han göra special order just nu, men det kan ta ett tag. Kom tillbaka senare. Ja, men gjorde du det då? Okej, du gjorde den. Okej. Okay. Mycket ska han ha för dem? Det är väl väldigt mycket kostar. Ja. Jag tror alla bara skammar mig. Kaptenen! Jag är kaptenen med röda dödskallen. Det är en skullstone. Just det, det är en lucky charm. Jag älskar dig. Okej. Ja, jag gillar att kyssa den. Den är så bra. Jag kommer aldrig glömma bort vad det är. Okej. Okay. Det där är en entreprenör. Flavio. Han är jätterik och han äger massa skepp. Vad gör han här så tidigt? Undrar om han mår bra. Okej. Okay. Stick kompis. Punkt betyder prata inte med mig. Okej. Okay. Alright. Ah, ja, men vi får gå tillbaka dit bort sen då. Bonk. Bonk. Jag vill fortsätta på de grejerna. Man kan säkert, det finns säkert knep. Man kanske kan ha en power-up eller någonting. We don't know. Hej. Hej, hörru. Folk kommer försöka sno saker från dig. Så attackera för de gör det. Vi ses en annan gång. Där ser man på skylten att det är han. Hej. Hörru du får inte vara här. Just det här är turfet av Ishnail. Just det, han är chefen av Robos. Det är 10 mynt för att gå igenom. Ska du få komma igenom utan att betala, då kommer jag slåss, vet du. Ja, visst. Kommer inte vi för att spela? Okej, jag vågar inte slåss med just nu. Jag vet inte hur stark den är, men jag är inte stark. Ja, där är han. Hej, där är du ju. Professor Frankly. Vem är där? Vem vill prata med mig? Ja, du där, ja. Vänta, nu ska vi se. Berätta, tyst nu. Låt mig, vänta.
Gombrel. Nej. Eliskom. Ja, just det. Du Gombella, just det. Du var i arkeologiklassen förra året. Visst var du det? Ja, absolut, hände. Jag Gombella. Jag just det. Ja, visst. Jag skulle aldrig glömma bort dig, så är det ju. Ja, visst, du var jättebra. Och killen bakom dig, han... Vem, va? Mario, professor. Mario, den kända Mario. Ja, just det. Jag läste mest böcker, så jag vet inte vad som är hippt bland kidsen idag, så att säga. Hur som helst, vad gör ni här? Vad vill ni? Jag tänkte du kunde hjälpa oss om legendariska skatten som ska finnas under Rogue Park. Om någon vet någonting om det så kanske du vet det, tror jag. Ja, det är klart jag vet det. Jaha, så är det. Varför vill ni lära er om det? Eller vadå? Vad vill ni veta? Det är bara en saga. Arkeologer och historier säger att det är säkert en sanning bakom historien eller sagan. Jag skattar faktiskt på riktigt och jag vill jättegärna hitta den. Ja. Ja, visst. Vi kanske först ska komma på vad legendariska skatten är, va? Det sägs som att det är en oändligt stor skattkammare. Eller kan det vara ett magiskt föremål? Hur som helst, böckerna är lite vaga när det handlar om det här. Vissa säger att det är en tom kista. Och det finns många teorier, jag vet inte vilken jag tror på. Jag läser bara, det är min grej. Hur som helst, man måste hitta Crystal Stars för att komma dit. Det är det enda jag är helt säker på. Crystal Stars? Ja, för att hitta skatten som du vill ha, 7 Crystal Stars blir bra. Just det, 1000 Year Door. Ja visst, absolut. Det måste ju rimma, annars är det liksom inte sant. Jag är lite smånöjd med det, det rimmar där, men det är whatever. Ja visst, legendariska skatter som sagt. Hitta 7 Crystal Stars, så är det. 7 stycken. Ja, okej. Jag hittar massa historier runt skatterna och så. Och det är väl det matchar ju gamla historien där de säger håll den magiska kartan framför dig för att visa dörren till ett halvt nyår. Och sen då kommer stjärnorna lysa vägen som öppnar stenen till dåtiden. The Stone of Yesterday, just det. Det kanske refererar till samma Crystal Star som du nämnde. Ja, men det måste det vara. Ja, och vet du, för det verkar vara så att 1000 Year Door. Det är någonstans under den här staden. Ja visst, men det är en bit som är borta i pusslet. Den magiska kartan är borta. Och om vi bara hade kartan. Rackarns bananer om vi hade den kartan. Ja, men vi har den, professorn. Eller inte vi, Mario har den kartan. Vad säger du? Har du den på riktigt? Kan jag få kolla i lolla på den? Jag vill bara kolla lite grann. Jaha, fantastiskt. Det här är ju magiska kartan. Det är ju fan till allt alaskriskt. Du min son, du är en hjälte. Du är fantastiskt underbar till och med. Den här kartan, den visar Crystal Stars, bara hålla den framför 1000 Year Door. Ja, absolut, professorn. Ja, gissas Amalia. Vad gör vi här då, Gombella? Mario, ta kartan till 1000 Year Door. Vi måste gå nu, med detsamma. Ner i tunnlarna eller kloaker där under, snabbt. Okej. Okay. Ja, det här visste du inte. Det här går bra, kolla här. Pang, bom, bam. Hoppa ner här för tusan, det är här det händer. Det är fest varje fredag. All right. Bonk. Vänta, en sekund. Jag kom på en grej. Jag är ganska säker på att det finns massa busar där nere, så var försiktig. Vill ni träna lite action commands kanske? Vill ni göra det? Nej, det är lugnt. Det tror jag fattar. Är du säker? Okej.
Ja, vi tränar på. Jag vet inte vad det är. Jag ångrar mig. Jag blev lite så här. Mario, nu får du slåss mot Gumbella. Va? Nej, är du med stopp och belägg? Eller okej, okay. Ah, men all right. För... bäst musik. All right. Yeah. Ja, nu prövar vi först jump. Det gjorde du i striden förut, va? Men det är bra att göra igen. Ja, sen så måste du hoppa och trycka på rätt tillfälle. Action command. Då får du extra boost så här. Ja, perfekt! Ja, precis. Bra, tack. Ja, då får du nice rating. Då har du lyckats. Succeed. Ja, vi lyckas med allt. Då kommer du få massa bonusar. Mm. Nu kör vi. Tryck av för de träffar också. Då får du en boost i defense. Ja, perfekt! Du klarar av en guard action command. Wow! Alltså, du är ju fantastisk. Du trycker en gång, inte flera gånger. Då misslyckas man. Stå på fötterna, nu kör vi. Hammaren också, du kan du göra när du vill. Det är jättebra. Nej. Då kommer du nära så håller du in den där. Och så sen, precis då. Så är det bara. Ja, oh, perfekt! Stopp! Hur kändes det, Mario? Kändes det bra? Ja, visst. Ja, en fantastisk teknik. Just tryck på B. Just det. Vad hände på B? Okej. Okay. Okej, vad gör jag då? Är för snabbt! Nej, det där var ingen bra safeguard. Stopp och belägg. Gör det igen. Okej. Okej. För snabbt! Det är slut, vad ska jag göra då? Jag tycker det var... Okej, jag måste vänta lite till. Vänta, nu ska jag... Nej! Okej, all right. Igen. Stopp där, Mario! Du tryckte precis rätt! Hade jag gillat dem istället? Wow! Det var... Kommer jag inte ihåg. Var det en grej? Okej, all right. Det är mycket tajtare att göra, jag förstår det. Men den där var svår att göra. Jag kan säga det nu. Jag kan förmodligen inte göra så mycket. Ja, visst. Bra jobbat. Vi stannar där, tror jag. Ja, visst, Mario. Jätteduktig. Haha! Okej. Okay. Wow, nu är vi redo för quest. Ja, absolut. Hoppa ner här, vet jag. Ja, oh, sorry. Nice. Hörrni, jag tror vi har haft den här personen här. Gissa Samalia, vad kul jag det här är. Och jag är taggad på att köra vidare. Och vi ska definitivt köra vidare. Mer videos kommer bli. Glöm inte att lämna en like, kommentera, prenumerera om du gjort innan. Så ses vi i nästa avsnitt. Tack så mycket återigen till Nintendo Bergsala. Nintendo Sverige. Så skickar spelet till mig gratis. Tackar och bakar. Ha det bra, hörni. Till nästa gång. Jag sa no. Hejdå!